Vi ska prata om växelspänning och växelström. En växelspänning är en spänning som varierar periodiskt till storlek och riktning. I en sluten krets orsakar den ett elektriskt växelfält som innebär att ett elektriskt fält som omväxlande byter polaritet. Och växelspänning kan man illustrera på två stycken sätt. Om vi tar det första, vår figur till vänster, då kan vi se det som en roterande visare. Här har vi då hur spänningen som då är på y-axeln beror av tiden. Och då roterar vi då den här visaren. Så får vi att spänningen beror av tiden och sen har vi då en viss vinkelhastighet. Sen kan vi ta ut varje värde på växelspänningen och då kommer vi få en, i det här fallet, sinusvåg. Och då ser vi att vi kommer ha ett största värde. Och vi kommer ha ett minsta värde. Vi kommer alltså ha en viss amplitud. Så växelspänning brukar man vanligtvis beskrivas med hjälp av en sinusfunktion. Och den ser ut på följande sätt. Växelspänningen U är lika med någonting vi kallar för U-topp gånger sinus omega t. Och det här är då momentanvärde. Den beror på tiden och den ändras vid varje given tidpunkt. Och det är därför vi kallar för växelspänning. Och U-topp, det är då toppvärdet, det är det största värde vi kan ha på växelspänningen. Det sker ju dels här, när vi har gått ett fjärdedels varv och sen har gått ett tre fjärdedels varv. Ja, då har vi också det största värde, men då är det negativt. Vinkelhastigheten anges beroende på vilken frekvens vi har. Sambandet mellan vinkelhastighet och frekvens, det är omega lika med 2π gånger f, där frekvensen är 1 genom perioden. Här är exempel på en period. Vi kan ta en halv period för att gå från 0 upp till största värde och tillbaka till 0 igen. En halv period. Och sen tar ytterligare en halv period att gå från 0 till det minsta värdet och så upp till 0 igen. Så då kommer vi fram till hur vi kan beskriva växelspänning och då går vi till växelström. Om en resistor kopplas till växelspänningen så kommer strömmen i varje ögonblick att vara I är lika med U delat på R där då R är resistansen. Och sen har vi då att strömmen kan då beskrivas på följande sätt. Vi får ut strömmens momentanvärde. I beror då på I-topp gånger sinus omega t. Där I-topp är toppvärdet för strömmen. Och då har vi ett uttryck för strömmens momentanvärde och spänningens momentanvärde. Sätter vi in dem så får vi följande samband. Där vi ser då att vi kan exempelvis förkorta sinus omega t. Och då kommer vi in på något vi kallar för effektivvärde. Och det kallas för stora I är lika med stora U delat på resistansen. Det här uttrycket har vi sett tidigare från likströmskretsar. Men det här är då effektivvärde. Vilket innebär att U, stora U, är lika med U-topp delat med roten ur 2. Och stora I är då lika med I-topp delat med roten ur 2. Så vad effektivvärde beskriver är då att effektivvärdet av en växelspänning i en växelströmskrets är lika med en spänning som i en likströmskrets med lika stor resistans ger samma effekt. Och sen gäller samma princip även för växelströmmen. Och sen är det så att om vi då mäter spänning och ström, det mätinstrument vi använder för spänning och ström, den visar effektivvärdena för spänning respektive ström. Men visar inte momentanvärdena. Så det har gått igenom växelspänning och växelström. Då tar vi ett exempel. Vi tänker oss följande. En ugn på 700 watt är kopplad till nätet. Nätspänningen är 230 volt. Det vill säga hur mycket spänning får ut ur vårt eluttag. Bestäm effektivvärde och toppvärde för strömmen. Genom ugnen
samt ugnens resistans. Och då ska vi komma ihåg att nätspänning, det är en spänning vi mäter upp. Så det är ju då effektivvärdet för spänningen. Så vi vet effektivvärdet för spänningen och vi vet då vilken effekt ugnen har. Ja, då kan vi börja med att bestämma effektivvärdet. För i en likströmskrets så är ju då effekten lika med spänning multiplicerat med strömmen. Och i en växelströmskrets, ja, då är då effekten lika med effektivvärde för spänningen multiplicerat med effektivvärde för strömmen. Och det innebär att vi löser ut effektivvärdet för strömmen. Och det innebär att vi behöver veta effekten på ugnen. Ja, den är 700 watt. Och vi behöver veta effektivvärdet för spänningen. Ja, det är ju nätspänningen som har mätt upp, 230 volt. Och sen får vi lösa ut vad det här blir. Det blir ungefär 3,04 ampere. Det är då den ström vi får om vi inte skulle mäta med hjälp av ett mätinstrument. 3,04 ampere. Sen ska vi bestämma toppvärdet. Ja, vi vet då effektivvärdet, det har vi räknat ut. Och det är lika med toppvärdet delat på roten ur 2. Ja, då löser vi ut toppvärdet. Vilket då får roten ur 2 multiplicerat med effektivvärdet för strömmen. Som vi då har räknat ut. Då får vi roten ur 2 multiplicerat med 3,04 ampere. Och räknar vi ut det här, då får vi det till ungefär 4,30 ampere. Det innebär att den största ström som går igenom våran ugn är 4,30 ampere. Och slutligen då resistansen. Ja, resistansen får vi ut när vi tar effektivvärdet av spänningen. Är lika med resistansen multiplicerat med effektivvärdet för strömmen. Ja, då löser vi ut resistansen. Effektivvärdet för spänningen var givet till nätspänningen, 230 volt. Och sen har vi då effektivvärde för strömmen. Ja, då har vi räknat ut det, 3,04 ampere. Och räknar vi ut det här, då blir det ungefär 75,7 ohm. Som är då enheten för resistansen. Så då har vi bestämt effektivvärde, toppvärde för strömmen genom ugnen samt ugnens resistans.